Tja Alessandro. Tja Neo. Vad är vi här idag? Det är föreställning. Gud vad kul. Och vilka låtar kör vi då? Du kör ju Freebird. Vi kör lite andra kul låtar. Ja. To be continued. Nu ni ska få se nu det här några gånger, tänker jag. Det blir sjukt. De sa att vi skulle spela, men vi har suttit här i en halvtimme nu. Tyvärr. Den här. Nej men det var bara... Jag kommer hem. Så vill jag göra enkelt. Det var böjryggen. Jag måste liksom få till... Du måste få med det här i en video. Han kommer jag gilla, sen kommer jag sen lite ensam. Vänta lite. Jag ska ta bilden. Ta det lugnt nu. Andas. Är det här, hur länge har du filmat? Typ 20 år. 44 sekunder. Jaha, det var helt så mycket. Jag får det. Gissa vem jag är nu? Allan. Stellan Rosman. Allan. Ja, det är Allan. Okej, men om jag sitter jag här i slide. Vi kör. Men. Leverans. Det här är min Neos vlogg bara så du vet. Du ska få din flagga. Ja men tackar. Du vet så köpte. Vill du ha en halv? Ja. Nej, kan jag få en? Och så köpte jag också... Ja. Fan. Så köpte jag också de här. Neo, det här ska vara med i din vlogg. Jag skickar den till... Du måste göra Lea, får jag smaka dina nudlar? Leli och Linen, tror jag. Lili. Jag kommer hänga där nere nu. Vill du vara med i min vlogg, Lea? Du vill ha en vlogg Lea, för det. vill du vara med i min vlogg? Om du vill ha den. Är det din telefon? Ja. Vill du vara med i min vlogg, eller? Ja. Vilka är ni? Presentera er. Jaha, det är en film. Nej, film. Det är inte en film. Det är en vlogg. Vem ska börja? Jag kan börja. Jag heter Alessandro. Jag spelar... Ja, nu är du, Niki. Jag heter Giga Chad. Vem fan är Giga Chad? Sök upp Giga Chad. Ja, okej. Och sen klipp in en bild på Giga Chad. Jag heter Nelle och är Neos lärare. Och också den som säger bra, alltså skärp dig Neo. Gud vad coolt, visst? Neo blå. Så, jag tänkte att jag skulle visa vad jag använder för gear här för Freebird-låten. Så jag använder den här Epiphone Stratocaster Les Paul Special. Ser vi? Den är fett söndermanglad. Det är tejp här för halsen är sprucken och grejer. Och så tejpa här för att den ska fastna. Och så här är den helt trasig. Men jag börjar verkligen tycka om den här gitarren. Så det är kul. Säg något, grabbar. Tjena vloggen! Supporta inte kommunism. Va? Nej. Bro! Supporta Neos vlogg. Supporta Neos vlogg. Like and subscribe, guys. Hej, förrätt då. Det är bara... Så, vi ska köra Freebird snart typ. Det här är känslan innan Freebird. Ja. Känslan innan Freebird. Känslan innan Freebird. Känslan innan Freebird.
Skejta efter Freebird! Vänta. Vad ska jag göra? Resten blev ändå inte till. Jävlar, vad fan är det? Det kostar 25 spänn. Nej tack, jag ska ha den första klunken. Ej. Det smakar ju Vimto. Jag får gå Det smakar exakt som Vimto. Nej. Nästan. Jag smakar Skulle köpa Det smakade sandigt. Den var ju fan god. Den smakar inte Vimto. Vad tycker du? Jag tycker det smakar sandigt. Har du något att säga till vloggen, Anton? Yo, Anton! Det står att en airtag har hittats. Och jag har inga airtags. Nej, det kan ju inte vara bra. Jätteorolig. Yo! Ey! Ey! Yo! Ey! Andra föreställningen börjar nu. Oj, nu kör vi. Vänta här. Ja, den filmar fortfarande. Ja. Säg hej till vloggen nu. Kör vloggen! Jag har precis sett Nio här och det var helt sjukt. Neo swag.